där kommer hon! Skrek en flicka som hade sängen närmast fönstret. Gullan blev ivrig. Skynda dig! Öppna sig åt henne att gå in bakvägen så att inte fröken Larsson ser henne. Nej, det gör ni inte! Låt bli fönstret, annars skvallrar jag för fröken Larsson! Ruttan tog sin huvudkudde och kastade den mot flickorna. Men den missade och flög ut genom det öppna fönstret. Nere på gården hade också fröken Larsson fått syn på Katitzi och med långa kliv stöttade hon emot henne. Nu har jag dig! Nu! Fröken Larsson tvärstannade mitt i en stor vattenpöl. Katitzi var inte ensam. Minsann, var det inte? Jo visst, predikant Pettersson räckte leende fram handen. Ja, det här måste väl vara fröken Larsson, förstår jag. I det ögonblicket träffade ruttans kudde föreståndarinnan i nacken med en sån kraft att hon tappade balansen. Famlande efter stöd grep hon predikantens hand och skrek. Å herre du, min Pettersson! Överraskad förlorade också Pettersson balansen. Klamrande och fäktande med armar och ben föll de bägge i den stora vattenpölen. Katitzi brast i skratt. Hon skrattade så att hon måste hålla sig för magen. Och i fönstren syntes alla barnen som skrattade och skrattade. Den enda som inte skrattade var ruttan. Nej, Katitzi fick inte stryka fröken Larsson, varken den eller någon annan kväll eller dag. Och inte av fröken Kvist heller. För fröken Kvist var det snällaste som fanns. Och ikväll var det hon som gick runt i alla salar och såg till att allt var som det skulle vara. Nu släcker jag ljuset. God natt barn och sov så gott. Men Gullan tyckte att det var för tidigt att sova. Psst, Katitzi, sover du? Nej, det är klart att jag inte gör. Alla ska vara tysta och sova. Hörde ni inte det? Då tycker jag att du ska vara det, ruttan. Katitzi sprang över till Gullans säng och kröp ner. Viskande frågade Gullan om Katitzi visste vilka som var hennes föräldrar. Det visste inte Katitzi. Gullan visste inte själv vilken som var hennes och Pelles föräldrar. Vi var så små när vi kom hit. Vi var bara bebisar och jag har aldrig frågat fröken Larsson. Jag vet bara att cirkusfolket lämnade mig här. Cirkusfolket? Vad är det för folk? Människor förstås. Vanliga människor. Fast annorlunda. Men det var inte min pappa och mamma. De hade bara hand om mig. Har du aldrig varit på cirkusskolan? Nej, jag tror inte det. Det låter inte som något jag känner igen. Berätta mer! Barnen i de övriga sängarna som hade hört vad de bägge flickorna viskade om hade blivit nyfikna och kom tassande över golvet för att höra bättre. Det samlades runt Gullan och Katitzi. Cirkus är stort tält med massor av djur. Djur, jag tycker om djur. Har du sett någon elefant någon gång, Gullan? Nej, nja, på bild förstås. Men inte på riktigt. Det finns väl inget i Sverige? Jo, det kan du ha på att sätta dig på. Stora elefanter, stora grå elefanter som lyfter människor högt upp i luften. Varför lyfter de människor? Det verkar ju inte vara riktigt klokt. Det kan ju vara farligt. Farligt? Nej, på cirkus är ingenting farligt, tror jag. Det är bara på skoj allting. Inte bara elefanterna,